Ja, för mig det här, de är familj faktiskt. Så när jag kommer, jag är helt ensam i världen liksom. När jag kommer till jobbet, jag har dem liksom, första familjen för mig. Det är där första glädjen liksom, när jag får se dem. Ja, men känslan att hjälpa andra, det är ju alltid roligt att se när man det blir glada och man ser att det blir bättre. Det, huvudsaken när vi hjälper dem är att de ska bli bättre. Vi ska inte ta ifrån dem saker de kan. Så är det ju. Det bästa med jobbet skulle jag säga är att du utvecklas mycket som person genom att du hjälper personen. Det är väldigt varierande. Alltså en dag är inte den andra lik. Du ska bli mycket minnen med sina kunder. Och de kan man ju verkligen se tillbaka till. De här ljusglimterna. Som jag tänker, när jag kom till Sverige 2015, jag fick jättemycket hjälp från personalen, skolan, socialen, godman, allihopa liksom runt omkring som hjälpte mig jättemycket. Så dags är min tur liksom. När jag fått uppehållstillstånd så jag tänkte, det är min tur att betala tillbaka de hjälperna som jag fick från dem. Jag som person skulle nog säga har blivit lugnare. Och man har lärt sig att hantera olika situationer på ett annat sätt. De får ju hjälp av en anledning. Det är ju att de behöver hjälp med olika saker. Man vill ju behandla dem som man själv vill bli behandlad liksom. Det är det viktigaste, att de mår bra.